Det finns en värld som accelererar ditt sinne. En värld som lever på hastighet. Det är ett hem för de som kör, trimmar, formger och drömmer. Den perfekta lekplatsen för de som älskar ljudet av vrålande motorer. En verkstad där ny teknologi möter vågad design. En källa till inspiration för oss alla. Mitt namn är Rickard Udell. Jag kör STCC och tittar på motorprogram på Discovery Channel.